Hej hörni, gud, alltså att få till den här videon har inte varit det lättaste. För att på dagarna i den här lägenheten så är det så himla, alltså vi har ljusinsläpp. Ett fönster där, ett precis bakom er, en där, en där, en där. Det är ljus överallt, så det är skitsvårt att hitta någonstans att spela in. Jag vet inte riktigt hur det ska gå i sommar, men ni får ta att det är en tråkig köksbakgrund helt enkelt. Det är i alla fall inte det vi ska kolla mest på idag, för att vi kommer mest kolla in i min dator. Jag vet inte riktigt om ni som följer oss på YouTube är lika intresserade som de som följer mig på Instagram av den här videon. Men jag hoppas att ni också kan få ut någonting av den. Jag ska nämligen visa hur jag redigerar mina bilder på Instagram. Eller jag ska visa hur jag redigerade förut. Alltså, okej, jag redigerar på samma sätt nu. Alltså, jag gör samma saker, jag tycker samma saker och så vidare. Men jag har ju köpt olika presets. Och just de presetsen jag använder idag, jag måste vara tråkig och säga att jag vill inte liksom ge ut dem till alla. De finns för alla att köpa, men jag kommer tyvärr inte säga vilka just de är, för att jag tycker ändå att ens flöde ska vara lite personligt. Och det vore, alltså, när jag äntligen typ har funnit min nisch typ, så vore det jättetråkigt om alla andra också hade likadana flöden. Så det är inte för att liksom vara dryg egentligen, men i den här branschen typ, alltså hade jag haft ett likadant flöde som alla andra, så hade ju inte jag stuckit ut på någonting, och det är ju inte kul. Typ, så att det kanske jag kan ge er en annan gång längre fram om jag får för mig att byta stil igen. Men det jag ska visa idag är en stil jag hade på min Instagram förra sommaren och egentligen fram tills bara några månader tillbaka. Och jag fick lika många frågor om mitt flöde då, och jag vet att ni tycker om den stilen. Så jag tänker att nu har jag gett upp den och jag ger den vidare till er. Men sen så kommer jag ju såklart ge er tips och tricks som jag fortfarande använder idag. Alltså jag gör ju exakt samma sak, bara att jag har gått över till en liten annan stil. Men jag gör exakt på samma sätt. Och jag menar, vill inte ni ha just det här presetset till exempel som jag visar er idag, så är det bara att googla runt. Det finns överallt. Så det är bara att googla typ Lightroom presets och hitta den stilen ni vill ha. Och sen så kan ni ju ta mina tips och tricks för att få till det på ert sätt. För det är väldigt tråkigt att ta ett preset bara direkt rakt av, tycker jag. Så att jag, som ni kanske har förstått, så redigerar jag i Lightroom. Och jag redigerar i Lightroom CC. Jag vet att det finns ett annat, om det typ är Classic. Men jag redigerar i CC. De gör samma saker, men de ser lite olika ut. Det är tyvärr inte gratis. Dock tror jag att ni kan få 30 dagar gratis. Så att om ni typ efter den här videon vill gå in och testa och sådär, så kan ni göra det, tror jag. Det finns också som app på telefonen. Jag är inte säker på om den är gratis eller inte, men det är mycket möjligt att den är det. Presetsen jag har kostar tyvärr pengar. Men som sagt, googla runt typ free presets, så går det säkert att ladda ner. Jag har ingen aning, men ni vill veta hur jag redigerar, och jag har tyvärr inget sätt som är gratis. Innan vi startar så kanske jag också ska säga att vi just nu har börjat fota med en kamera som heter Canon EOS 5D Mark 4. Innan fotade vi med mobilerna, det går lika bra. Och vi har, vad heter det? Objektiv. Det är ett 50mm 1,2 och ett 16-35mm f4 från Canon. Och just kameramässigt, eller egentligen allt, kameramässigt, objektivmässigt, redigeringsmässigt, så måste jag bara ge en stor shoutout till min älskade vän och fotograf Evelina Sigetti. För att hon har lärt mig allt jag kan, och hennes kameragrejer har jag kopierat rakt av. Så att utan henne så hade inte jag lärt mig, och på så sätt hade inte jag kunnat lärt er. Så att en stor shoutout till Eve som är så himla fin och alltså verkligen typ vill hjälpa folk och sådär. Alltså hon är verkligen inte en sån som bara ska, nej, jag vet inte. Jag tycker det är jättesnällt, och jag uppskattar verkligen att hon har hjälpt mig. Så att Evelina, om du ser det här,
Jag uppskattar verkligen det. Det vet du, men jag vill säga det igen och jag vill igen ge henne en jättestor shoutout för att hon är bäst. Så, nu ska vi bara se om jag kommer in i min dator. Då är vi inne i Lightroom-appen och jag tänker att jag ska börja med att lägga in 3 bilder. Det kommer inte ställa upp. Som är helt oredigerade. Nu börjar min dator att susa. Och jag kan tyvärr inte göra någonting åt det. Förlåt om det är irriterande. Men, jag hoppas att det inte kommer irritera er för mycket. Hur som helst, här har vi 3 bilder som jag tog i Dubai. De här är helt oredigerade, så här ser jag egentligen ut. Tänkte jag säga. Men, så, vi kan börja med den här till exempel. Då går jag alltid till sidan här. Jag tänker att jag kan inte så här förklara exakt hur hela programmet fungerar, för att då kommer det ta jättelång tid. Men, då går jag in på mina färginställningar och de jag använde alltid förut var Salt in your hair. Salt in our hair. Och jag använder ofta den. Då ser ni direkt att mycket händer med bilden. Och den är väldigt beige och fin. Så den här är toppen att ha på sommaren. Det är inte som att jag aldrig mer kommer använda den. Utan jag älskar den väldigt mycket. Sen här ser ni lite andra presets som finns i just det paketet. Jag kan rekommendera dem. De är väldigt användbara. Men vi börjar med den. Och då tycker jag att bilden är lite mörk. Så, då börjar jag med att dra upp den lite i exponering. Sen så brukar jag öka kontrasten. Ni ser den här va? Den var ju typ så från början, men kanske så. Så att den inte blir så matt typ. Alltså så här, jag tycker att om jag inte drar upp kontrasten, speciellt med det här filtret, så blir bilden väldigt matt. Så. Och sen, nu är ju högdagrar och skuggor redan dragna, att skuggor är uppåt och högdagrar är neråt, alltså det är det här då. Så att man har dragit ner där lite och samtidigt då skuggorna är där, så att då drar man upp dem. Så det behöver jag inte göra på just det här presetet, men om ni använder något annat, så jag skulle alltid rekommendera att dra ner högdagrar och dra upp skuggor nästan jämnt. För att jag tycker det är snyggare liksom. Det här, alltså jag känner väl att vitan är bra. Svarta kan jag kanske dra ner lite så att det blir lite... Här ser vi att bilden blir väldigt blek. Så då kan jag dra ner den lite så att det händer lite mer. De här drar jag aldrig i. Förutom typ mättnad ibland om jag tycker att bilden är alldeles för orange typ. Då kan jag dra ner mättnaden någon procent. Men annars så rör inte jag det här för att jag kan ingenting om det typ. Här kan man välja färger, så då kan jag till exempel gå in på bara gult som det är på nu. Och då brukar jag faktiskt dra ner mättnaden nästan helt. För att jag vill ha typ lite vitt hår. Så. Men på den här bilden ser ni att den blir ju helt grå eftersom att allt annat är gult. Så jag kan inte dra ner det helt och hållet, men jag kan dra ner det lite grann. Nu vet jag att den kanske redan var den jag gick in, men... Ja, och sen så kan man även typ ljusa upp det gula. Nu är jag bara på det gula egentligen liksom. Så. Sen så brukar jag dra ner lite på det orangea bara för att jag ska se lite brunare ut. Och om man blir lite för orange då så kan man dra ner mättnaden lite också. Just bara på det orangea. På det gröna brukar jag gilla att dra ner nyansen helt. Här ser ni att det blir jättegrönt, här blir det brunt. Jag tycker det är snyggare om det är brunt. Men så kan jag dra upp den mättnaden lite så att det ändå kommer fram, ni ser. Så kanske så typ. Och så brukar jag se, är det snyggare att ha det mörkare eller ljusare? Och då tycker jag att det var snyggare att ha det lite ljust. Sen brukar jag alltid, ni ser här nu på mig när det blir snyggt. Så kan man dra i klarhet. Och här blir suddas jag typ ut och här blir det väldigt, väldigt skarpt. Och klarheten brukar jag vilja dra upp ganska mycket. Så att man poppar lite mer så att bilden som sagt inte blir så blek. Sen brukar jag dra upp skärpan lite, jag vet inte varför. Det kanske är för att jag bara ser dåligt. Så att ser bilden bra ut behöver ni inte göra det, men jag brukar typ vilja göra det. Brusreduceringen, den kan jag använda ibland om jag... Ta kort med mobilen, för de kan ju bli lite suddiga. Man kan inte ha liksom hur mycket brusreducering som helst, för då blir man ju... Man blir väldigt slät typ. Så jag skulle inte säga att man kanske ska dra upp den och använda den jättemycket, men jag brukar bara dra lite grann.
Nu är det inget blått eller någonting i den här bilden, men skulle det vara det så kanske jag skulle ändra det blå, eller det turkosa, eller om någon har rosa på sig så kanske man vill ändra nyans. Ja, men typ lite så. Men annars är vi ganska klara med bilden. Oj. Och då var det alltså att den såg ut så innan, och nu ser den ut så. Så den blir ju väldigt mycket liksom mer levande än innan. Och jag blir lite brunare. Nu kan vi ta nästa, och jag kommer egentligen göra typ på samma sätt. Jag kommer använda kanske något annat filter. Jag kommer i alla fall använda, sen brukar jag kunna trycka in ett filter sådär. Och sen bara gå och dra över och så ser jag så här, vilken var snyggast. Då tycker jag den här var snyggare, som heter Peach Perfect. Jag börjar med att ta upp jättelite. Här var kontrasten på det här filtret redan. Men kanske typ så. Och sen vill jag gärna dra ner högdagen lite, fast som sagt, det är just olika från bild till bild, men så kanske. Så kommer vi ner hit, och då brukar jag alltid göra mig själv. Här ser ni att jag blir helt kolsvart. Sen ändras ju allt orange, annat orange också i bilden. Så brun ska jag inte vara, men typ så kanske. Lite brunare, så. Och då drar jag till mättnaden lite så att den inte ska bli så orange. Kommer vi lite gula. Nu är det ganska gult i den här bilden också, och jag vill ju inte ha löven och allting helt grå. Så den behåller jag som den är. Men däremot vill jag ha, ni ser här blir det jättegranna löv och här blir det bruna. Då kanske jag drar ner så i alla fall, och sen så ljusar jag upp dem. Så att man får ju leka sig fram, alltså det är ju inte som sagt exakt likadant på varje bild, utan man får ju ta vad som passar till bilden. Men jag brukar vilja ha löven lite brunare än grönt, och jag brukar vilja ha det blåa. Ibland vill jag ha det väldigt turkost, ibland vill jag ha det väldigt blått. Och lite sådär. Men, och sen så är det mycket gult i bilden, så kan du ju inte dra ner det gula för att få vitt hår. Alltså man kan det på något sätt, även vet hur man gör bara håret typ, men jag kan inte. Så, det här är ju väldigt turkos där uppe, ser ni. Och jag tänker att jag typ vill ha det lite mer åt det blåa hållet än det turkosa hållet, ser ni. Så då drar jag det bara mot blått. Typ så kanske. Och så tycker jag det är fint när det blir väldigt ljust. Bilden. Där, man kan nästan börja med att dra för att se vad det är som ändras. Nu är det ju fönstret och min vattenflaska liksom. Men så kanske. Ta ner mättnaden på det lite. Och här är jag mina rosa byxor. Ni får undra om jag sätter mig så här för att jag inte ser ordentligt. Men de skulle jag, det blir så, ser så fläckigt ut, så att då kanske jag drar ner det där lite. Ljusar upp dem lite. Nyansen ändras inte så mycket, men så. För jag vill inte ha dem åt det lila hållet, utan jag vill ha dem åt det där. Något sånt. Och sen så brukar jag gå in på klarhet och dra upp den. Som sagt, ni ser ju. Här blir bilden väldigt, väldigt ingenting. Och här blir den väldigt, väldigt skarp. Eller skarp. Kanske drar det så. Här kommer jag dra upp lite bara för att det är något tics jag har och lite brusreducering. Så där har ni den andra bilden. Där har ni innan och där har ni efter. Så ja, brun och fräsch, fast jag egentligen inte är brun och fräsch skulle jag säga. Har ljusat upp hela bakgrunden liksom. Och gjort allt. Men det ser ju mycket bättre ut. Man vill ju hellre vara där än där. Den trappen ser ju härligare ut än den trappen. Så, ja. Sista bilden jag tänkte redigera är då den här. Så då ska vi se. Då kan man gå så här och se vilket filter man tycker passar bäst. Men kanske Fairyland. Ändrar jag kontrasten lite till. Exponeringen är ändå bra tycker jag. Högdagar, skrupor, ja, kanske lite mer där.
Och sen så kan man ju som sagt göra sig själv lite brunare. Och nu är det ju, blir det väldigt mörkt i bakgrunden också. Och så här brun kan man ju absolut inte göra sig. Men kanske typ så. Och här ser ni att det är mest i mitt hår som ändrar sig. Nu är det gult, nu är det vitt. Så då håller jag det gärna vitt. Jag skulle typ vilja ha bort det rosa. Här uppe ser ni. Det vill jag inte ha där. Och ljusa upp det lite så att det kanske poppar lite mer. Rött kan jag tycka är lite svårt ibland att ändra på. För att det är så mycket som är rött. Men så, och så varför jag alltid går in till ansiktet först när jag börjar med klarheten, det är för att man ibland kan se lite lortig ut om man tar för mycket. Så därför kollar jag det först och sen kollar jag helheten på bilden när jag drar upp den. Så där har ni nu och innan. Och det var typ det. Alltså det är så jag gör. Och jag kan verkligen som sagt rekommendera det här Salt in, inget samarbete eller något, jag har ju betalat för dem här själv, jag vet inte ens vilka de är. Men Salt in Hair Presets, och de har en vanlig kollektion och en som heter Dream Collection. Jag tycker att den vanliga är bäst, och det är bara att söka typ på Salt in Hair Presets, Lightroom. De går att ha i telefonen också. Så det är tips, de kan man ha i appen. Men ja, här har ni den första. Här har ni den andra. Och här har ni den tredje. Gud vad jag hatar när datorn låter så här. Jag ber om ursäkt. Men ja, alltså. Nu vet ni typ hur jag redigerar. Vad jag drar i, vad jag tänker på. Vad jag tycker är snyggt. Sen kan man ju ha lite olika typ så här. Meningar med hur mycket man får redigera. Och nu slutar den låta. Nej, men lite olika meningar om hur mycket man får redigera, hur mycket man får ändra på och sådär. Alltså jag ändrar ju liksom ingenting när det kommer till typ kroppsform eller näsa eller mun eller alltså såhär. Jag ändrar ju ingenting så. Utan jag kan ju liksom göra mig själv lite brunare, göra så att jag får lite vitare hår och sen ändra hela omgivningen och hela bilden. För att jag tycker att det är kul liksom. Men sen så har jag inga problem med att visa hur den såg ut innan heller. Så det är liksom inte att jag försöker leva i någon drömvärld och låtsas att jag ser ut så eller att jag är så brun. Utan jag tycker bara att det blir väldigt, väldigt snyggt på Instagram. Och jag tycker att det är jättekul att typ förändra en bild. Det är ju typ det. Sen så kan jag faktiskt ibland gå in på en app som heter Facetune. Och där kan jag typ så här, om jag har svarta kläder på mig och jag har så här vita prickar. Då kan jag ta bort dem. Eller om jag har en stor finne i pannan. Ja. Då kan jag faktiskt ta bort den. Men det är typ det enda jag gör i den. Eller det är det enda jag gör. Ta bort smuts och finnar. Det var det. Nu vet ni min hemlighet. Hoppas den här videon gav er någonting. Och att ni tyckte att det var kul. Och att jag inte bara... Jag blir så... Alltså... Jag blir så tråkig i en sån här video typ. Alltså... Jag blir så himla koncentrerad så jag pratar bara om det. Och är inte så rolig. Men jag får hoppas att jag är roligare i nästa video. Och det jag tänkte säga, jag hoppas att ni har fått ut någonting av det. Att ni gillade presetsen. Som ni såg så hade jag lite andra presets också. Och jag skulle rekommendera det jag sa. Faktiskt. Gud, vilka var det mer jag hade ens. Det jag sa till några här jag rekommenderar. För att Marcus, som jag har ett som heter, är väldigt svårredigerat, tycker jag. Johnny, det är Johnny Edlind. Det är hans presets, och jag måste tyvärr, jag gillar inte att prata skit om folk, men jag tycker faktiskt att hans presets inte är bra. Och sen det nyaste jag köpte, Dirty Boot presets, de suger. Så att det...
av mina presets, jag har kanske gått på väldigt många nitlottar, men då tycker jag att Salt In Our Hair är bäst. Och sen det jag använder nu som jag tyvärr inte kan ge. Men jag använder fortfarande Salt In Our Hair, så att vissa bilder kommer vi ha likadana. Hur som helst, nu ska jag sluta babbla. Om ni har några frågor som jag inte har svarat på, som rör typ redigering eller om det var någonting ni inte förstod, så är det bara att skriva en kommentar och så ska jag försöka svara så gott jag kan. Och om ni har fått inspiration och redigerar någon bild och typ så här vill lägga upp före och efter typ i Instastory eller någonting, så får ni jättegärna tagga mig så jag får se före och efter. Det vore svinkul. Då måste ni ha upp en profil bara så att ni vet det. Men det hade varit jättekul att se ifall det blir typ likadant. Eller liksom hur ni gör, eller vad ni tycker man ska ändra på och så vidare. Tack för att ni tittade. Vi ses i nästa video. Puss och kram. Hejdå!